Välkommen till Eva-Lisa Holtz Arena i Karlstad. Europas tredje största friidrottshall och hemvist åt den anrika, mycket framgångsrika idrottsföreningen IF Göta. I den här videon så ska vi kika på den AV-teknik som används i hallen. Men vi ska naturligtvis också ta reda på vem var egentligen Eva-Lisa Holtz. Eva-Lisa Holtz Arena, där vi står nu, är en av Europas mest moderna friidrottsanläggningar. Färdigställd under 2022 och byggd permanent för friidrott, både träning och tävling. Eva-Lisa Holtz var en värdshusföreståndarinna här i stan i Karlstad. Och vi får gå tillbaka till 1700-talet när de drev värdshuset som kallades för Solas. Och det var även där hon kom att kallas Sola i Karlstad. Ambitionen med arenan från våran del som brukare har ju varit att få en kompromiss mellan träning och tävling och en flexibel arena som klarar inte bara friidrott utan alla möjliga friidrottsevent men också andra event. Och det ställer höga krav på all teknik såklart, bland annat ljud och ljus som kanske är det som är det vi använder mest och kan jobba mest med. Tekniken som finns här inne hjälper ju till oerhört och vi har redan märkt det nu när vi har testat de första tävlingarna här att med bra teknik så kan vi också banta ner antalet ideella timmar som behöver läggas ner. Och det är ju såklart en stor vinning när man gör en stor ungdomstävling med 500-600 gäster, så är det ju jätteviktigt att kunna ge en snabb återgivning och spara ner på antalet ideella timmar i form av sekretariat, handknappning och så vidare. Därför är tekniken jätteviktig och kan hjälpa oss med att göra fler evenemang på ett enklare sätt. Det är inte bara tävling och träning som sker inne utan vi har också många stora uppföljningar, utvecklingsträffar men också stora konferenser. Då är man väldigt hjälpt av att man kan kombinera praktik och teori på ett bra sätt och då är de här konferensanläggningarna jätteviktiga. Men när vi kommer till besöken och tävlingarna så har vi velat haft en hall som klarar den yppersta nivån på tävlingsverksamhet. Och med storbildsskärm, ljud och ljus och den teknik som finns också under plattan så har vi liksom lyckats bygga en eventarena lika mycket som en träningsarena. Reaktionerna vi får när de kommer in här är alltid wow liksom, och de har aldrig varit i en liknande anläggning någonsin. Mike Powell, världsrekordhållare i längdhopp, var här för några veckor sedan och han sa jag vill ta med mig den här arenan hem, sa han. Så att det säger lite grann om att den här arenan är ganska unik och det finns inga liknande. Det roligaste med det här projektet har väl varit att leverera så mycket olika saker. Det är allt från mötesteknik till ljud och stora skärmar och integrationen med allting, alla system som hänger ihop. Den tekniska utmaningen, den är den jag brinner för. I det här projektet så har vi levererat mötesteknik, vi har levererat digital signage, informationsskärmar, ett resultatsystem med tillhörande sportsystem, en komplett ljudanläggning från Bose och sen så har vi integrerat allt sammans med Crestron som överordnat styrsystem med även belysning då inkluderat. Utanför arenan så finns det ett antal mötesrum för utbildning och övriga möten där vi har levererat både bildskärmar och projektorer från Panasonic och styrsystem från Crestron med ljud- och bildöverföring över kablage, styrenheter och så vidare. Beställningen för detta projektet var väl någonting som växte fram egentligen där vi pratade ihop oss med verksamhet och det ställdes önskemål och krav på vad man ville ha i arenan och där tog man ju då fram sen förslag som vi arbetar igenom för att komma fram till rätt lösningar. Vid valet av utrustning i det här projektet så har vi gått mycket på erfarenhet där vi har varit produkter som vi vet är stabila över tid, driftsäkra, som vi känner trygghet med. Och sen så är behovet med att styra naturligtvis varje enkel produkt, varför vi väljer en produkt. Den ska ju täcka in behovet som kunden har. Jag tycker att slutresultatet matchar bilden vi hade när vi gick in i projektet och kanske över förväntan. Vi är väldigt stolta över utfallet och jag hoppas att Karlstad kommun också är stolt över arenan som har byggts.